Io, tio, e en cirkelmeme del punkten M, en kvadrat inskriven, sorvi en kvadrat har, som ni ser, A, B, C, D. Om man tänker så här, att de har gjort också diagonaler på den kvadraten. Kvadraten, som är diagonal. Det vill säga, den här och den där är lika. De är radien, den och den är lika. Och den är lika. Och även deras vinkel emellan är lika. Så det betyder att de är kongruenta. Så om man har den här då, hela den här är 360 och en fjärdedel av den är en fjärdedel av den är 360 dividerat med 90 är lika med dividerat med 40, men 4 menar jag. Är lika med 90 grader. Det finns en annat sätt att räkna. Här har jag räknat på det här sättet innan jag följde bokens. Den här är 180. Den här. Och det finns ett lag som säger att om man har samma cirkelbåge och den här hela den här är 90. Det betyder att den halva är 45 och därför den är de har delat mitt itu. Den här måste vara 90, därför är det 2 gånger den då. Det kan man använda det också. Så om man har läst en CAD, så om den här är den här måste vara lika. Medelpunkten där, medelpunktsvinkel menade jag, är 90, om det här är 90. Och samma båge, CD-båge här. Så den här måste vara CAD måste vara 45 grader. Och även den här, CED, är också 45. Därför de har samma båge. Och alla randvinklar är likadana så länge de har samma cirkelbåge.